Hej, klockan är 16.00. Det är tisdagen den 29 oktober 2024. Jag skulle bara berätta att jag sa att jag lyssnar ofta på radio förut på 103,3 Rix FM. Men det lyssnar också på 103,3. Men det är P4. Och Rix FM lyssnar jag också ofta på. Och det är 105,4. Men det kan vara lite olika år då. Och så här. Så det var det förut, 105,4. Nu är det 106,4 kanske. Jag är osäker. Men jag har det i bilen. Men då klickar jag bara på ratten mellan olika kanaler eller på skärmen då. Kommer inte ihåg vad det står där just nu. Men 103,3, det är P4 i alla fall. Det är jag nästan säker på. Inte Rix FM. Så Rix FM nu, det är 105,7 var det ett tag. 106,4 nu kanske. Sitta och titta på, men nu ska jag äta mat först. Jag tittar på ett andra film också emellan. 103,3, det är P4, för du lyssnar också på ibland. Även i bilen ibland, lite olika teaser. Det var angående att jag lyssnade på radio förut, istället för den här. Man måste ha mobilen för att lyssna på. Med app, men den brukar jag använda. Mariella använder den ibland. Men den radion är väl förråd, antar jag. Nej, jag vet inte vad jag tog egen, men det är jag säkert. Hej då. Kanske blir bra till det här rummet, om vi ska flytta den här förtöljen som jag pratade om, till Alexanders gamla rum. Det ska vi alltid göra. Hit. Då kanske det blir, katten har gått ut nu. Då kanske det blir, kan ta hit en radion. Då får vi se. Som jag hade. Hej då.